Men vi börjar med att uppmärksamma det som vi fick höra igår, nämligen att kronprinsessan Victoria och prins Daniel testats positivt för covid-19. Ja, och vi har med oss nu hovets informationschef Margareta Thorgren. Och Margareta, god morgon. Har du något att berätta hur hälsotillståndet är hos kronprinsparet? Prinsessparet, ja, tror jag. Kronprinsessparet mår efter omständigheterna bra. Och eftersom ni pratar om dagar idag så vill jag uppmärksamma att det är kronprinsessans namnsdag idag. Ja, det är det. Det har du rätt du i. Du såg väl i början av programmet, 05.45, ja, gratulerade vi henne och alla andra Victoria. Mm. Men du, vi tänker också på prins Daniel som ju har opererat en njure och därmed är i riskgrupp. Hur reagerar de på det här positiva provsvaret med tanke på just det? Just när det gäller prins Daniel och eventuell riskgrupp, då är det ju hovets läkare som tar hand om det och ansvarar för det. Och prins Daniel är ju inte vaccinerad, och det är ju utifrån att läkare har bedömt att han inte är i en riskgrupp. Mm. Hur har kungafamiljen i stort träffats på senaste? Finns det en risk att någon annan är smittad av de här? Kungaparet är ju vaccinerade, och i närtid så har inte kungafamiljen träffats. Kronprinsessan kände ju en förkylningssymptom redan i onsdags och tog det säkra före det osäkra och testade sig. Och resultatet igår då med en sån här PCR-test visade just att både kronprinsessan och prins Daniel hade covid-19. Mm. Ja, just det. Och då är de isolerade nu i hemmet med barn och alltihopa. Ja, redan i onsdags så tog de hem barnen från skolan för att vara på den säkra sidan. Mm. Så nu är familjen hemma på Haga i karantän. Och det är ju naturligtvis tråkigt, men det är också samtidigt skönt att vi vet att det är en lättare symptom. En lättare influensa kan man säga. Mm. Hur mår prinsessan Estelle och prins Oscar? Har de visat några symptom? Nej, de mår bra, och de är ju hemma från skolan och förskola, och det är klart, det är ju lite speciellt, det var sportlov i förra veckan, och redan då så var ju kronprinsessfamiljen just hemma på Haga för att försöka att så att säga inte sprida smitta eller vara i någon riskzon. Så det är ju jättetråkigt det här att de nu testades positivt, men det är så det är. Vi hoppas att det förblir lindrigt och de får hålla koll på syresättningen helt enkelt. Ja, men